sann stil. Lite oslipad kanske. Men det har vi snart tagit ur dig. Du menar... Jobbet som ungdomsreporter är ditt. Om jag gillar din testartikel. Test hur då? Skriv om ungarna som du jobbar med. Jag vill veta hur livet är när man bor... Du antecknar ju inte. Jag vill veta hur de ser på sina liv. Förhoppningar, rädslor, drömmar. Den sortens jidder och sånt du vet. Jidder och sånt du vet, ja. Om jag gillar det, får du jobbet. Och i annat fall? Vi ses någon gång. Kom! Jag fick jobbet. Jag flyttar till London. Jag kommer bli en riktig författare. Tracy Beaker kommer tillbaka. Grattis, Tracy. Ja, lycka till med alltihop. När ska du börja? Redaktören ska godkänna en artikel först om ungarna. Tracy? Det är på riktigt. Alltså hon erbjuder mig ett jobb om hon gillar artikeln. Okej, men vi får anta att du slutar och annonserar efter någon annan. Jag ska göra minintervjuer med var och en och... Du behöver inte förklara för oss. Men de behöver veta. Okej. Just när hon hade börjat funka här. Sa jag det högt så det hördes? Hörrni, lyssna. Jag har fått chans att jobba i London. Som ungdomsreporter på en dagstidning. Wow. Så jag slutar. Alltså, jag har drömt om det här jobbet ända sedan jag bodde här. Förlåt, men jag kan inte tacka nej. Det är viktigt för mig. Men det är inte vi. Bra, då vet vi vår plats. Nej, jag menar inte så. Det är ingen stor grej, Beaker. Du är bara ytterligare en i raden av anställda här. De kommer och de går. Hej du, Tracy. Jag har inte slutat än. Det är jättebra. Du kan skriva om oss om vi blir berömda. Ja, kanske inte berömda, men... Jag skulle vilja skriva om er. Ni får berätta hur det är att vara placerade här. Du vet hur det är att bo på barnhem. Jo, ja, men jag skulle skriva artikeln ur ert perspektiv. Det är som ett prov. Vänta nu. Du vill lämna oss med våran hjälp. Tyvärr, Tracy. Det suger. Liam, snälla. Vill du dra? Visst, stick. Men inte med min hjälp. Som att jag hade ställt in deras födelsedag. Som Mike och Gina som försöker spela glada. Så uppenbart att de inte menar något med det. Men ta det som en komplimang. De vill ju att du ska stanna kvar. Jaha, jag ska bara strunta i alltihop. Jag vet, jag stannar hela livet på soptippen. Så blir alla nöjda med mig. Du, det är naturligt att ha lite skuldkänslor. Men Mike och Gina överlever utan dig. Och ungarna med. Det behöver de inte om de inte hjälper mig med artikeln. De ändrar sig nog när de har sovit på saken. Du ska få se. Då köar de för att bli intervjuade. Hoppas det. Hon gillar oss lite längre. Gör de visst, men hon gillar att skriva ännu mer. Kanske, om vi gör artikeln så vill de ha bilder till så får vi nya kläder. Säkert. Liam har rätt. Ingen borde ställa upp. Varför är du så arg på Tracy? Hon får väl sluta här om hon vill. Hon skulle hjälpa mig att få bo med Poppy och Rosie. Hon lovade, men nu slutar hon. Vi struntar i hennes dumma artikel. Vi lovar. Eller hur? Japp. Om du tänker be mig övertala Tracy att jobba kvar är det bortkastad tid. Jag kan erkänna att jag är besviken. Men klart jag förstår henne.
Vilken fantastisk chans hon får. Hon har verkligen klarat sig bra. Vi vet ju hur hon var när hon var liten. Ren panik. Skål. Vilken fantastisk mamma hon fick. Ja, oh, tack så mycket. Det är så svårt att hitta bra fosterföräldrar. Vilken tur att vi hittar dig. Det är nog inte alla som vågar. Nej, och därför måste man hålla hårt i dem som är bra. Ja, men visst. Vi har ett gäng fina ungar just nu. Och alla förtjänar ett hem. Mike, du antyder väl inte att jag... Vilken galen idé! Nej, genialisk! Du får plats över när Tracy flyttar. Och vi har desperat behov av fosterhem. Tracy är ett undantag. Jag skulle aldrig gå igenom det här igen. Vad är det? Jag tänker lite. Jag tycker vi ska göra Tracys intervju. Vadå? Alla vi? Nej. Du och jag. Varför det då? Men det fattar du väl. Tänk på att du just väckte mig. Så här. Om hela artikeln bara handlar om oss, fatta vilken bra reklam vi får. Någon kommer säkert vilja ha oss. Vi kan till och med hitta släktingar vi inte visste om. Jag kan inte. Jag lovar Lilja att låta bli. Det är lugnt. Jag snackar med henne. Nej, snälla låt bli. Hon fattar ju om han förklarar. Johnny! Tio Tracys intervju, okej? Okay? Sådär, ja. Ordnat. Vänta, det är inte okej. Okay. Du bestämmer inte vad Tio ska göra. Inte du heller. Låt Tio bestämma då. Hon har bestämt sig. Alltså, jag har inte riktigt... Hon ska göra det. Låt henne prata! Bara för att du förlorar dina syster ska du inte lägga dig i vad min Johnny! Gå ut! Sluta! Nej! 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 Försvinn! Nej, sluta! Sluta genast! Vad är det som har hänt? Johnny var otrevlig mot Lily. Han ville bara snacka med henne om Tracy. Hallå, gå och lägg er. Genast. Nu, i säng, allihop. Det gick ju bra, Johnny. Tänk på saken, sa han. Liksom, ska jag bara gå och välja en annan unge för att du flyttar? Ja, men vem vill ha sällskap av någon annan? När man kan gå ensam och skrota i en tom lägenhet. Tracy, du håller väl inte med honom? Du är en bra mamma. Ja, jag är din mamma. Du kan vara någon annans också. Du måste inte adoptera någon, du kan bara ta hand om någon ett tag. Glöm det, det skulle bli katastrof. Kanske, men tänk om det går bra. Aldrig säga aldrig. Vad snabb du var med att stöta på Cam. Det är ju inte svårt det att hitta fosterföräldrar. Man vill ju inte förlora en sån bra, eller hur? Men hon är inte intresserad. Mm, man vet aldrig. Vi får väl se. Vi pratade om det jättelänge igår kväll. Hon kom hit för att träffa dig lite senare. Bra, tack. Tack så mycket. Hur mår ungarna? Just det. Jag ville prata med dig om det. Det blev en del bråk här igår kväll. De reagerar på att vi ska sluta. Jag snackar med dem. Ja. Och jag tog en titt på din intjänade semester. Och pratade med Gina. Och vi tror att det vore bäst om... du jobbar den här veckan ut. Måste jag sluta genast? Jag är ledsen. Men det skapar sån oro. Jag måste vara här. Om barnen inte hjälper mig med artikeln har jag inget jobb att gå till. Du får prata med dem. De ändrar sig säkert. Kanske du kan... Du måste ta själv. Jag har ingen rätt att blanda mig i. Du har känt mig ända sedan jag var barn. Vad har jag alltid velat bli? Författare. Författare. När jag är så nära hjälper du mig inte. Och du som sa, låt dig aldrig begränsas av att du är ett barnhems barn. Tracy, om jag kunde så skulle jag... Jag vill inte höra. Jag tänker få det här jobbet. På samma sätt som jag har fått allt annat jag har velat ha. Utan hjälp. Alltså jag fattar att ni är förbannade på mig. Jag är ledsen att jag sårat er. Men vi barnens barn får inte många chanser.
Så när en möjlighet öppnar sig måste vi ta den. Det är det jag gör. Snälla, hata mig inte. Det är inte för det jag hatar dig. Det är för att du har lurat oss. Så mycket snack. Jag finns där för er. Vi barnhemsbarn håller ihop. Du utnyttjar oss så du kan gå vidare till något bättre. Tycker alla det? Du lovade att återförena mig med Poppy Rosie. Lily, förlåt mig. Jag... Hörrni, vi måste hålla ihop. Ingen hjälper henne. Nej. Mm. Okay. De vill inte, de hatar mig. Hur blir det med artikeln då? Jag har försökt att skriva den och gissa vad de tycker. Men det är fejk och det är uselt. Jag måste intervjua någon. Välkommen, kom in. Går du? Vill du ha en kopp kaffe? Nej. Tack, Mike. Egentligen kanske är meningslöst att vi träffas. Va? Varför det? Vad det här blev rörigt. Alltså, jag funderar på fosterbarn, du vet. Men Tracy verkar inte komma iväg. Vadå? Till London? Ja, inget av barnen vill ju hjälpa henne med artikeln. Hur har de... Hon sa det till mig alldeles nyss. Nej, men jag känner mig skyldig. Det är inte ditt fel. Ja. Hon bad mig att prata med dem, men jag sa nej. De bör välja själva. Ja, om inte Tracy flyttar så kan jag inte ta emot något fosterbarn. Hemskt ledsen. Jag förstår verkligen om du är besviken. Snälla Ti, tänk om du skulle göra så att vi kan få Cam till fostermamma. Men alla har ju lovat att inte göra det. Det gills inte, det är för viktigt. Sluta tvinga mig välja mellan dig och de andra. Det är inte schysst. Jag försöker göra det som är rätt för oss. Ja, men för mig blir det bara fel. Förlåt. Hej. Jag är inte sugen. Jag vill inte ha den. Kom till leksaksförrådet. Jag har bestämt mig för att göra din intervju. Tack Johnny, du blir till stor hjälp. Men du fattar att det bara blir jag. Ti vill inte. Det går bra. Jag går och hämtar datorn då. Gina, du har väl inte rört min dator? Den är borta. Nej, jag kommer just hit. Så 40% av de boende kanske hjälper Tracy. Det är Johnny, Ti, Carmen och Harry. Och sen har vi 10% som kan påverkas, det är Frank. Alltså, hälften av alla? Bra. Men, återstående 40% är Safira, Liam, Toby och Lily. Med 90% av allt inflytande. Och de 40%ens 90% makt gör att de första 50% säger nej. Och dina 10% då? Var står du? I mitt sovrum. Du har inte sett den då? Tror du jag har snott den? Har du det? Tracy, Lille skär inte. Och jag har inte tagit den. Förlåt. Jag undrar bara. Du, jag kan hjälpa dig att återförenas med Poppy och Rosie även om jag slutar här. Nej. Jag ska prata med Rob om det. Och jag fortsätter påverka Mike. Och jag finns där om du vill prata. Men vi får sitta i telefon ibland istället för i samma rum. Alltså, jag lämnar mitt jobb. Jag lämnar inte era liv. Får jag säga en sak eller? Ja. Hej då eller? Nej, min laptop är borta så jag tänkte kolla om... Jag har styr på sig att jag har snott den. Nej, jag bara undrar om du vet vad den är. Ha, nej, tyvärr. Liam, vänta! Har du inte sett till den? Jag vill inte att Mike och Gina ska bli inblandade. Ha, du skrämmer inte mig. Jag har inte sett din kassa laptop, okej? Det har jag väl inte sagt? Visst, vi möttes i finkan men jag är ändå ingen tjuv. Jag vet!
Liam, du snälla, lugna ner dig nu. Jag kan visa dig. Jag kan visa dig här. Jag kan visa dig. Jag har inte din dator. Ser du din dator här någonstans, eller? Vad gör ni? Har du frågat henne om din fina dator, eller? Nej, jag... Nej, för jag är huvudmisstänkt. Hon är den som har stöldgodset här. Det är bäst du passar i, Liam. Men tänk om vi inte har lust med det, då? Kör hårt! Hoppa på henne nu! Varför hoppar du på mig för? Jag är inte fienden, det är hon! Försvinn ut ur mitt rum, allihop! Vänta! Alltså, jag är inte dum. Jag ser hur dåligt alla mår för att jag ska sluta här. Okej, ni vill inte hjälpa mig med artikeln. Och det kanske var en orimlig begäran. Så nu kan jag inte få jobbet, men det är tydligt att ni inte vill ha mig här. Så det är bäst att jag slutar ändå. Dig från att göra någon intervju. För att om du frågade mig och jag sa nej skulle Johnny bli arg på mig. Men om jag sa ja skulle alla andra bli det. Förlåt, snälla. Det är okej, Tee. Förlåt att jag gjorde det så svårt för dig och alla andra. Det var inte meningen. Jag vet. Går det bra om det här är vår hemlighet? Jag vill inte berätta att det var jag som tog din dator. Visst. Tack. Vad är första frågan? Intervjun. Vad är första frågan? Är du säker? Jag vill inte att du ska få problem. Fast säger inte någon. Inte ens Johnny. Klave! Jag tar Liam. Bäst av tre? Mm-mm. Du har fått Safira. Vad gör man inte för chansen till ditt fosterhem? Varför ska vi hjälpa Tracy? För att... Om du gör det så gör alla de andra det. Hör du, Mike känner ju Tracy sedan lång, lång tid tillbaks. Och jag tror att han vill att hon ska lämna huset med en bra känsla. Och jag håller med. Så snälla, fundera på saken. Vi borde hjälpa. Gör det om du vill. Inte jag. Vad är du så arg på? Men jag trodde att den som jobbar förstod mig. Och var på min sida. Sådan var jag. Kom igen nu, Harry. Kom ut. Jeff är förlösen. Varför? För du hatar Tracy. Tack, hörni. Inga problem. Du säger till Cam att vi hjälpte dig, visst? Antar det. Hur så? Johnny? Jag hörde när hon sa till Mike att hon inte kunde ta fosterbarn för att vi inte ville bli intervjuade. Så... Men hur tänkte du? Jag har inte pressat Mike att övertala ungarna att bli intervjuade. Däremot sa jag att jag inte kan ta fosterbarn om du inte flyttar. Johnny missförstod. Okej, du förlåt, jag blev så arg. Du, vänta. Jag måste sluta. Jag lovar att inte säga något till Liam. Och inte någon annan. Det är inget som någon, du vet, måste göra alltså. Men jag sluta tror att... Sluta babbla, Mike. Jag fattar, okej? Okay? Bra. Schysst. Då så. Mm. Innebär det att du hjälper Tracy? Ja, men du måste inte. Mm. Tack. Ja. Var var vi? Din pappas etta med kokvrå. Just det. Varför gömde du dig för Mike? Jag visste inte att det var han. Och han kunde ha sagt till någon att vi pratade med Tracy. Saf, varför ändrar du dig nu? Åh, det var något som Harry sa. Och du har alltid ställt upp för mig när det gällde. Det känns rätt att vara schysst tillbaka. Även om jag inte gillar dig. Okej. Okay. Berätta om hans etta.
Det känns förfärligt. Jag skäms verkligen. Vad är det som har hänt? Johnny hörde vad vi pratade om i morse. Han tror att han och Tig kan bo hos mig. Oj då. Fort. Snart undrar Lille vad jag har gått. Så, första frågan. Och därför bland annat är det inte så bra att tjuvlyssna på andras samtal, Johnny. Man kan få allt om bakfoten. Dessutom vore det inte rätt. Att ta emot någon som fosterbarn bara för att den lät Tracy intervjua sig först. Det förstår du, va? Jag trodde bara vi skulle gilla tid och då skulle det gå bra. I vilket fall som helst är inget bestämt än. Och det är mycket mer som växer in än vem vi egentligen gillar mest. Vi förstår. Visst gör vi. Bra. Då så. Killa iväg nu. Vi sitter bara och snackar så bråka inte med en, okej? Okay? Säger du så? Du hittar den. Jag är verkligen ledsen att jag anklagar dig. Du förnekade ju det. Ja, hur som helst. Jag hade fel som du vet. Vart ska du? Trodde inte att ni ville ha mig här. Var är du? Vi kom för att bli intervjuade. Fast du måste lova... Lova att inte säga det till någon. Ja. Var är Lily? Vet ni vad, hörni? Jag försöker skriva en platsannons för Tracys ersättare och... Vad tycker ni? Ja, vilken sorts person bör det vara? Någon som tar ens parti när ingen annan gör det. Någon som inte blir sur när man gör någonting fel. Snäll och rolig. Och någon som man kan gå ta till... Ta det lugnt. Vänta, vänta. Ens parti är snäll och rolig. Ja. Någon som man kan gå till när man behöver hjälp. Okej. Okay. Någon som är modig och som inte är dryg mot en om man är rädd. Okej. Okay. Någon som inte går på vad som helst, men som man alltid kan skoja med. Hör ni inte? Ni beskriver Tracy Beaker. Det är det du ska skriva i annonsen. Vi vill ha en ny Tracy Beaker. Hugg in. Hallå, jag skulle vilja säga en sak. Innan allt blir helt fel så vill jag säga tack till personen som gav mig en intervju till artikeln. Vad ska du inte säga? Jag tänkte precis det trodde jag aldrig. Ja, jag vill tacka er allihop. Okej, kom hit och sätt er i soffan nu då. De långa bakom, de korta framför. Hallå, hörni, sitt still nu då. Okej. Lyssna! Klara, färdiga. Gå. Kom, vi måste ta den här du med. Inte alls. Tracy, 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 Tracy. Sätt dig. Du kan använda den här artikeln. Är alla beredda? Titta på mig, tack. Alla säger... Kalsing! Kalsing! Don't you forget about me. Hmm.
Det där är kul. Och det där. Oj. Du har verkligen fått med allt. Lite skratt, lite gråt, lite samhällsperspektiv. Men den stora frågan är, duger det här för att ge dig ett heltidsjobb på vår tidning? Saknar er för mycket. Så du stannar? Om Mike går med på det? Ja! Släpp nu! Släpp okay, nu! Okej, så är. Jag tog alltså inte något jobb, men jag fick ändå in artikeln! Var försiktiga nu med Tracys tidning. Är du säker på att du har valt rätt nu? Jag visste inte. Förrän hon verkligen erbjöd mig ett jobb. Då fattar jag. Jag vet att jag kan göra det. Det räcker. Och det betyder väl att Cam inte kan ta något fosterbarn då? Man vet aldrig. Hon nämner ofta att vi bor i en stor lägenhet. Jag har drömt om att bli författare. Nu vet jag att jag kan bli det. Om jag vill. När jag vill det. Och när jag skrev artikeln förstod jag att just nu är det på soptippen jag vill vara. Vem pratar du med? Ingen. Kolla min bild! Nej, jag ska vara.